Stia, nu är det väl som är på Upcenter. Ska sänka musiken? Kanske för högt. Det är väl som är på Upcenter. Jag rör mig som är på Upcenter ifrån min familj, eller min familj. Men jag har haft med kompisar för jag hade typ en fest igår och det var jättekul och sånt. Sen är det väl som är på Upcenter och först ifrån Pontus, så fick jag från Kix. Oj! Då fick jag Upcenter på Kix på 150 kronor. Ja. Och sen så fick jag även två fina armband som sitter så här. Så det fick jag av han. Tack så jättemycket. Det vill jag så fick jag från Kix också. Oj. Då fick jag en Loka. För jag älskar sådana där. Jag har samlat på de här. Som ni ser. Där. Och så har jag även fler än där. En antiksmask. Och sen gå upp på Kix. På 50 kronor också. Det här är använt. Just ska du få present coach. Men driver om. Ebna bombar på Snapchat. På, jag fick ett present coach ju från Julia. Och då köpte jag på Kix. För jag fick det så länge sedan. Då hade de makeup-produkter och massa annat smink för 10 kronor. Jag köpte den här från Makeup Store för 10 kronor. Det är för en ögonskugga. Som sagt, jag är lite hål i den. Men det är i alla fall i Bohem. Typ. 10 kronor. Och så köpte jag även typ en läppstift, men jag tror det var en concealer först, men ja. Det var också 10 kronor. Och den ser ut så här. Då kommer du ha en sån concealer, eller highlighter eller någonting, men det kostar bara 10 kronor. Så köpte jag även den här på Kix från mitt presentkort. Och jag har väldigt pek kvar. Så köpte jag i alla fall den här, det är så här ögonbryn och ögonfransfärg. Det är den använt också. Men ja, det fick jag av Julia, så fick jag mer saker. Jag fick även, oj. En mascara på Isadora. Som ser så här. Det är Wigwam. Det ser lite så här. Och så fick jag lite mer saker. Jag fick en highlighter från H&M som jag tar jättelänge och den är jättebra. Och Isadora ögonskugga som är ljusrosa som heter Dusty Rose. Så det fick jag ju. Sen så fick jag av Ebba och Vilda. Så fick jag först från Victoria's Secret. Fick en body mist. Det här är delikipetta, alltså det är jättegott. Det är lite som typ Such a Flirt och alltså, så här Pure Daydream och typ Secret Crush. Det är inget speciellt, men det är lite typ, så här fräscht och typ gott. Sen de fick jag också en t-shirt från Cubus som ser ut så här. Oj. Oj. Så var det så här jätte flowy och skön och så. Det är... Och den är typ såhär skön och... Tack så jättemycket för Cubus också. Såna här velourbyxor som är så himla fina och sköna. Wow! Men det är faktiskt önskat mig. Och så fick jag också Vilda, det fick jag Vilda och Ebba. Och sen allting låg inslaget i BR-papper och allting. Och då fick jag den här. Och det var jätteroligt och det är bra för skolstarten. Så tack så mycket Ebba och Vilda om ni ser det här. Sen från Melker så fick jag den här. Nej, vi har tagit jättelänge från honom, för han gjorde den färslöjden. Och det här har han gjort själv, och så jag bara, tack snälla! Så den fick jag. Sen av Anna så fick jag den här lilla typ skålen. Och här är så att det är två jättefina armband, de är så fina. De var från Lindex som nu köper dem. Och det första ser ut så här, det är ett kors. Och det andra ser ut så här, det är så forever. Och de är så himla fina och sköna och jag älskar dem jättemycket. Tack så jättemycket Anna. Sen så av Freja och Kate. Så fick jag från H&M en sån här svart kjol. Den var jättefin, tack så jättemycket. Så fick jag även en crop top som ser ut så här. Och den är så jättefin. Och ja, den älskar jag också jättefin. Och då fick jag tre par trosor också. Som ser ut så här. Jag tror inte jag glömde att jag skulle göra en video så jag öppnade dem så här. Ja, för jag skulle lägga dem i min troslåda men jag gjorde inte det sen. Och, ja. Men då först ser ut så här. Så, bara, så här och sen oj. Blåa och vita. Så det är rätt snällt. Och tack så jättemycket. Tack så jättemycket för dig och Kate om ni ser här. En av Leos fick jag det här var petet. Ett par örhängen från Guldfynd. Oj. Och de ser ut så här, de är jättefina. Och de är hur fina som helst. Så här ser ut mycket Leo. Sen av Ellen och Sara så fick jag present från... jag vet inte vad den låda kommer ifrån, men ja.
Jag fick en ansiktsmask från H&M som är jättebra. Och så fick jag ett baby lips i den här, jag vet vad den heter. Den utfaller jättegott och det är liksom den naturella. Det fick jag, och så fick jag en presentkort på BikBok på 50 kronor. Och det är alltid bra att ha, så tack så jättemycket. Och sen fick jag tillbara presentkort, vilket är sjukt bra. Sen har jag tillbara presentkort kvar, men fick jag fallet från Claudia, nej, Matilda. Och då köpte jag 11 på Kubus på 50 kronor. Och då så har jag köpt en tröja, och den ser ut så här. Och så här. Typ en t-shirt, och så är loading, och även ett par shorts. Det måste vara 29 kronor för att så här rea typ. Men ja, med shorts ligger i tvätten, men ja. Så jag har lite PK på det, tack så jättemycket Matilda. Sen fick jag på ett iTunes-sak från Challe. Och det är jättebra, fick köpa massa låtar och allt, till videos och sånt. Och ja, tack så jättemycket. Sen fick jag pengar av Marcus. Nu fick jag 200 kronor. Tack så jättemycket. Sen på shoppingstället som ligger typ närmast mig, jag vet inte så vilket det är, för det kanske folk visar var jag bor någonstans. Men då fick jag i alla fall 2 stycken. Alltså jag vet inte så framsidan, för då kommer ni se vart det är. Men jag fick färg från Claudia på 250 kronor. Och även ett från Kalle på 250 kronor också. Men tack så jättemycket. Sen från Donos, eller ja, Sofia, så fick jag ett coach. Och så fick jag ett bidokort på 250 kronor igen. Så tack så jättemycket. Förra året på min fest så bara, hon bara, hej, typ, jag är hungrig. Jag bara, gå, jag är som indian. Hon bara, och då? Jag bara, gå ät. Hon bara, så typ jag åt mycket. Och nu hon bara, som indian, Asana, de fyllde år. Grattis på födelsedagen. Hoppas du får en bra drag och puss, kram och Sofia. Så det var lite kul. Ni som fattar, men tack så jättemycket. Robin. Så fick jag presentkort på Åhléns på 300 kronor. Wow. Och ja, jag ska köpa, men någonting i alla fall. Och tack så jättemycket Robin. Sen idag så var vi hemma hos Hanna nyss, för jag kom hem till precis. Och gav henne hennes present och sånt där, för hon fyllde år och det är ett hår. Så idag så kom vi hem. Fan. Sen så idag så var vi hemma hos Hanna och gav henne hennes present och firade släkten och sånt. Hon har också precis fyllt år. Och då fick både hon och jag present, och båda fyllt år. Från en annan kusinfamilj. Och då fick jag presentkort på The Body Shop. Jättefin förpackning och allting. Men på 250 kronor på The Body Shop. Så imorgon får jag åka och shoppa lite. För att nu har jag väldigt god presentkort. Jag fick en födelsedagspresent av mina kompisar. Och sen så har jag inte sett min present. Kör om. Så att vi alltid fick med kompisar i 5%. Jag är så nöjd över allting och jag är sjukt tacksam. Det är väldigt bra kompisar verkligen. Om inte ni har sett videon med presenter från familjen så kan vi kolla in den. Det är 2 visningar tror jag. Och ja, jag har inte fått min mormor och morfar än. Så att, men det kommer jag bara visa någon gång. Alltså visa typ en kommande hal eller något, jag vet inte. Så kommer det även en hal med nästa presentkort. Vad jag köpt med dem liksom. Men ja, hoppas att ni är med videon. Ses i nästa video. Hej då! Oj, snap. Låt oss ni har i bakgrunden heter You're Perfect med Jacob Whiteside. Så ja, det var allt. Hejdå!